med ett försök i alla fall. Mot Marco Moro som kommer i ett fint drömläge här och kan skjuta bollen i stolpen. Det är stolpen för och det är mål. Det är mål för Assyriska. Genom Johan Svan då som har gjort en bra match idag. Fina inlägg. Här kommer en hörna. Mustafa Rahlet och det är så nära en kilo. Där kommer mål. Det är mål. Och det är kapten Linus Dahl som stänker dit 1-1. Efter lite trubbel i straffområdet. Den här kan komma för ett läge inlägg mot Jakob Olsson som nickar bollen i ribban igen. Söker till Dahl som kan komma mot för ett läge. Oj, det är drömmål! Det är ett supermål från Kristoffer Oro. Som stänker dit ledningsmålet 2-1 för Ljungskile.